Grabban, idag ska vi öppna överraskningar. Vi har någon som gömde sig i sanden. Vi har olika färgat sand. Orange, grön, blå, vit, gul och lila. Nu Daniel, Tiger, Ugglan H och Kittis ska söka någon. De som gömde sig i sanden. Daniel, Tiger, nu det är din tur att öppna. Okej, ska vi se. Ska vi öppna? Ska vi börja? Okej. Vad roligt. Vem är här? Ja, någon grön. Kanske. Det är da-da-da-da-da-da-da från babblarna. Nu kommer fram Dada. Nästa. Ska du, Daniel, fortsätta? Ska du öppna den gröna sanden? Ja, vem som gömde gröna sanden? Vad roligt, vad kul! Vem är här? Det är du, Bobo. Bobo. Jätterolig Bobo. Vem är näst? Nu det är Ugglan Hös tur att öppna. Ska du fortsätta? Ja, jag vill fortsätta. Jag ska öppna den blå sanden. Titta, titta, vem är gömde sig inne? Det är Bibi. Ja, det är sant. Bibi. Okej, komma fram, Bibi. Jätteroligt. Vem är näst? Vill du fortsätta, Ugglan H? Ja, jag vill fortsätta med den gula sanden. Ja, vi ska öppna. Titta, titta. Wow, vem är där? Didi, det är Didi. Jätterolig Didi. Hopp. Vad bra. Nu det är dags för Kittis att öppna sanden. Vill du fortsätta Kitty? Ja, jag vill gärna fortsätta. Okej, ska du öppna den vita sanden? Öppna. Vem är här? Wow! Det är Baba. Jättekul! Och nu vi har den sista. Wow, vem är här? Wow, det är Dodo. Ja, det stämmer. Det är Dodo. Dodo. Jätteroligt. Bra jobbat allihopa. Så, vi ses nästa gång alla barn. Prenumerera till Leksaksvälts kanal. Hej då!